Retro Mello 2023. Ja, hej och välkomna till nästa avsnitt av Retromello, eller Mellomello 2023, Melodifestivalen. Mm. Jag är Lennart. Och jag är Harry. Hej Harry. Hej Lennart. Vi ska kolla på deltävling 3, som kommer gå av stapeln på lördag i Lidköping. Lidköping, ja. Lish, allmänt kallat där uppe. Ja. Men jag tycker vi kastar oss direkt in och lyssnar på bidrag nummer 1. Ja. Melodi nummer 1. Ja, första bidraget är ju då Paul Ray med låten Royals. Mm. Paul Ray har varit med några gånger tidigare. Mm. Det är tredje gången på 4 år tydligen. Mm. Jag tycker inte det här är jättebra. Mm. Jag tycker inte det. Jag tycker det är väldigt, för att dra ett slitet uttryck, generiskt. Det är så här, precis så här man väntar sig ska låta lite grann. Jag vet inte, jag tycker han och hans låtar har varit bättre tidigare. Ja. Harry. Jo, jag tycker nog att det här är relativt bra eftersom jag har lyssnat på alla 7 låtar och den här låten står sig i konkurrensen idag, i den här omgången, tredje omgången. Mm. Så att jag skulle tippa faktiskt till semifinal. Mm, jag tror att den kommer hamna där också, faktiskt. Och den har ju möjlighet att komma till final så småningom, men kanske inte denna deltagning direkt så. Det skulle få mig mycket om den gick direkt till final. Jag tror inte den gör det. Nej. Nej. Ska vi ta nästa? Ja. Då gör vi det. Melodi nummer 2. Men så kommer känslorna tillbaka innan jag har hunnit läka sår. Jag vill bara stanna här och vara nära dig om jag... Ja, nästa bidrag är ju Casanovas med Så kommer känslorna tillbaka. Väcker det här några känslor hos dig, Harry? Ja, vi kan prata om det sen. Jag vet inte, jag tycker väl att det här är ju så här klassiskt dansband. Ja, det är väldigt bekant för att det luktar både Linda Bensing och Friends. Ja. Det är väl trevligt och jag tycker det är kul med ett sånt här bidrag. Jag kan ju gå igång på det här lite grann. Det är liksom lite klassiskt nästan. Ja, helt okej skulle jag säga. Jag går också lite igång på den eftersom jag har buggat 3 gånger, va? Tre nybörjarkurser har jag gått. Jag trodde det var vid 3 tillfällen. Nej, 3 nybörjarkurser gick jag innan jag gav upp till slut. Men den här hade passat bra på bugggolvet. Ja, men det kommer den göra. Jag kan se det framför mig. Men jag tror inte den går till semifinal. Du tror inte det? Nej. Jag tror att den här har chans att göra det faktiskt. Inte final, men semi. Kanske det då. Ja, vi får se. Ja, spännande. Ja. Nästa låt. Tredje. Melodi nummer 3. Ja, bidrag nummer 3 är Melanie Webe, eller Webe, med låt som heter For The Show. Ja. Melanie Webe är ju faktiskt kompositör till många bidrag. Ja. Men det här är första gången hon är med och tävlar som artist. Precis. Det är det jag säger. Det är ingenting som jag någonsin kommer... Nej, det sticker inte ut någonting. Det är precis så här det låter. Oh. Väldigt mycket, så det är nej. Om du säger meh så säger jag bu. Den har inte så mycket att ge mig tyvärr. Då tycker jag nog mer om förra låten faktiskt. Ja, men alltså hellre Casanovas än Melanie kan jag säga. Det är lite kvalitetsskillnad. Om nu ska se vilka som ska gå vidare då. Ja. Nej, men jag tycker inte det här lyfter inte för mig. Och, hon sjunger jättebra och det är liksom, det är liksom inget så, det är en dussinlåt. Ja, även om hon är en bra kompositör och sångerska så räcker inte detta i alla fall. Nej, det gör det faktiskt inte. Det räcker inte alls. Men vi går vidare med nästa bidrag. Ja. Melodi nummer 4. Så släpp alla sorger, vi går vidare. Låt det vackra vara det som gör dig svag. Jag släpp alla sorger, vi går vidare. Jag lovar dig från och med idag.
Ja, då är det dags för Nordman att äntra scenen med låten Släpp alla sorger. Ja. Nordman är ju vandraren naturligtvis. Ja. Var ju jättestora på 90-talet tror jag. Ja. Har varit med i Mello ett par gånger. De är ju kända för att de slog ut Carola i Andra chansen bland annat. Och om jag tänker så här, någon säger till mig på stan att Nordman ska vara med i Mello, så vet du hur det kommer låta, och det kommer låta exakt så här. Ja. Det innebär inte att det är dåligt, det är Nordman sound. Jag tror att det är ingenting för mig, det är ingenting som jag skulle rösta på eller kommer rösta på. Men jag tror att jag har goda chanser att gå till semifinal. Ja, jag tror så här att den, som du sa faktiskt, att den var förutsägbar soundet. Mm-hmm. Låten som sådan var ju lite förutsägbar när man hörde att de skulle vara med. Ja. Men jag tror faktiskt att den här har en publik och att den mycket väl kan gå till final också. Du tror det? Ja, åtminstone semifinal, det är helt säkert. Ja, det tror jag. Jag tror att ute i stugorna så kanske man röstar på det här. Ja, det tror jag. Många gör det. Ja, på gott och ont. På gott och ont. Ja, jag tror inte det här är en vinnarlåt. Nej, inte internationellt i alla fall. Nej, och inte i Sverige heller. Nej, knappast. Nej, aldrig någonsin. Vi har fler låtar på gång. Det har vi. Mm. Vi tar nästa tycker jag. Ja. Melodi nummer 5. Bidrag nummer 5, det är Sober med artisten Laurel, eller Laurel, jag vet inte. Nej. Jag vet inte. Och det här är så här, det är också väldigt intetsägande, dussin pop. Men det är också lite som det lät för 5 år sedan typ, tycker jag. Det känns inte fräscht. Nej. Det känns så här, ja, det här har man hört 10 miljoner gånger innan. Nej. Och nej tack, jag behöver inte höra det igen. Det här känns det som för mig. Kommer åka raka vägen ut. Ja, självklart det gör den. Och jag har egentligen hoppat över den här låten själv. Att jag har ingen minne av den längre. Nej. Och jag vill inte höra den igen. Nej, men det kommer att få göra på lördag. Det går inte att komma undan. Ja, men jag har en kisspaus då. Ja, du får ta en kisspaus då. Detta är en kisspauslåt. Ja, det är det. Okej, då kör vi vidare. Melodi nummer 6. Ja, det näst sista bidraget den här deltävlingen är ju Ida Lova med låten Låt hela stan se på. Ja. Har man lyssnat på våra poddar så vet man att jag inte är någon balladkille. Mm. Men det här älskar jag. Det här är så underbart och bra. Jag kan se framför mig Ida Lova på allsångsscenen. Jag kan se framför mig hur hon står och sjunger den här. För den känns så mäktig. Hon har ett unikt uttryck. Jag gillar texten. Det är sommar, det är Stockholm, det är massor av bra saker. Jag tror och hoppas att det här kommer gå raka vägen till finalen på lördag. Vad säger Harry? Jag tror inte du är klok. Jag får en väldigt lång kisspaus här nu. Ja, det får det bli. Över den här låten också. Asså, oj. Den är ju värdelös. Jaha, okej. Okay. Ja, jag tycker den är jättebra. Jag tycker hon låter ansträngd i rösten också. Ja, jag tycker hennes röst är jättefin. Nej. Men, och sen tror jag, om de får till ett riktigt mäktigt nummer kring det här. Vi hoppas ju. Jag har inte varit så lyckade nummer det senaste. Men så tror jag det här kan gå hur långt som helst. Oj. Jag tror det kommer vara topp 5 i Melodifestivalfinalen. Du tror det, ja. Ja, det tror jag det kommer vara. Du, kanske jag blir förvånad efter imorgon, på lördag då. Vi får se. Det är spännande att se. Det är spännande att se. Det är helt olika åsikter om den här låten. Ja, vad kul. Ja. Men vi tar och ger oss kast med det sista bidraget. Vi avrundar med 7:an. Vi gör det. Melodi nummer 7. Ja, och sista bidraget, deltävling 3, det är Marcus och Martinus med låten Air. Jag tänker, kan inte du prata först, Harry? Ja, nu är min kisspaus slut. Jag kom tillbaka till de här 2 sketlåtarna och vaknade upp här till 2 väldigt fina norska grabbar. Ja. Och bra låt, väldigt melodiös. Mm. Så jag tror mycket på den på lördag. Den går till final. Ja,
Det tror jag. Ja. Jag satt ju precis här innan nu och hyllade Ida Lowell. Nu höll inte med mig. Och nu kommer jag hylla det här, tokhylla det här ännu mer. För att jag tror att jag precis... Jag tror, tycker... Det här förhandslyssningen vi har kollat på, det är bara en minut. Ja, det. Så det är, man ser inte någonting av uppträdandet. Mm. Det beror kanske lite på det också. Men det känns ju som att det man har hört av uppträdandet den här minuten, när den slutar, det känns som att det då det kommer trycka igång ordentligt. Ja. För det här är ju... EDM så det bara skriker om det. Och det är det här är 2023. Ja. Det är jättebra, de sjunger jättebra. Jag är helt jag tror att det här kan vara vinnarlåten med Lyftstaden 2023. Jag tror också det här minuten förhandslyssningen slutar där det blir som mäktigast. Ja, precis. Så vi fick aldrig höra det, va. Så det ska bli jättespännande att se det här på. Och det jag har hört så känns det som att det här har vinnarpotential. Den har ju det hela tävlingen faktiskt. Ja. Jo. Kul. Vad roligt. Vi slutar med att vara överens. Ja, det är. Men jag tycker vi ska ta och sammanställa det här lite grann. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja. Retro Mello. Och då, Lennart, tänkte jag att vi skulle prata om vilka låtar vi tror och hoppas på gå vidare till semifinal respektive final. Ja. Och om jag börjar med mina då två till semifinal. Ja. Då är det först och främst Paul Ray med Royals. Mm. Och sen faktiskt tror jag nog ändå Casanova som är Så kommer känslorna tillbaka. Att de två går till semifinal. Mm. Jag tror också Paul Ray kommer gå till semifinal. Mm. Men sen är jag tveksam om det är tillsammans med Casanova eller om det är med Nordman. Ja. För min del. Ja. Jag säger Nordman. Ja. Där. Ja. Sen får vi se hur det går. Precis. Ja. Vad spännande. Vad tror du, om vi börjar på finalen då, så skulle jag nog vara helt säker på Marcus och Martinus. Ja. Men är den är helt säker för mig i alla fall. Ja. Sen tror jag faktiskt att där går Nordman också vidare till Släpp alla sorger. Ja. Jag tror ju att vad heter hon? Tova Li? Ida Lova menar jag. Ida Lova tror jag hoppas jag kommer gå till finalen. Jag hoppas verkligen det. Sen känner jag mig typ helt säker på att Marcus och Martinus kommer göra det. Mm. Jag tror att jag tror att det här kan vara en potentiell melodifestivalvinnare. Ja. Frågan är, ska vi ha Normen som representerar Sverige i Eurovision? Jo, eftersom vi hade nästan en finska som var med, Arja Saijonmaa, hon kom ju två. Och dessutom har ju faktiskt svenskar. Elisabeth Andreasson är ju trots allt född i Göteborg. Hon vann ju faktiskt Eurovision åt Norge. Ja. Sen hade vi den så kallade landsförräderskan som spelade nyckelharpa åt Norge. Ja, Åsa Jinder. Åsa Jinder, så att det är liksom give and take. Men underfallet blir något sånt här folkligt uppror i Norge om Sverige vinner Eurovision med norrmän. Däremot tror jag att vi kan räkna med 12 från Norge. Ja, den känns ju självskriven. Ja, det tror jag. Nej, men det är kul. Det ska bli väldigt spännande att se på lördag hur det här går. Jag tror det går så mycket som vi har trott här. Ja. Marcus Martinus går ju vidare som första och bästa låt. Alltså, det trodde jag om Theos förra veckan. Ja, just det. Det är det. Så att, alltså, vad som helst kan hända, det blir det som är spännande med det här. Ja, det är det. Men jag känner att vi går vidare och så vet du nu återkommer vi efter lördag om resultatet. Absolut. Det gör vi. Ja. Ha det gott så länge. Detsamma. Ha det gott. Hej.